Här har du Töta toppen. Upp i fjällvägen här är en drös med klättrare som har gått iväg. Ni ser ju såklart inte så mäktig ut på YouTube då. Men den är ganska våldsam. De påstår att han håller på att detta i havet, men det gör de ju om alla såna tina runt omkring överallt i Norge. Ja, det. Men visst den faller ner i havet då, så blir det liksom en tsunami på flera hundra meter höjd. Klockan är ju nu 11:30 för övrigt på kvällen. Det är 1 juli eller något sånt snart. Så Tötta toppen.